välkomna till dagens avsnitt. Idag har det blivit dags att se två spelare utmana varandra i Let's Dance. Nu har det blivit dags att presentera dagens deltagare. Först ut har vi Glenn Wolverine Gustafsson och Joel Persson. Tjena. Välkommen grabbar. Tack. Idag så ska ni få tävla i Let's Dance. Vi kan börja med dig Joel. Har du sett programmet tidigare? Ja, jag har sett programmet och det ska bli spännande. Mm. Glenn, ska det bli kul? Ja, jättekul. Svår utmaning, men det ska bli kul. Har du hållit på med dans innan eller bara dansat när tillfället ges? Jag dansar nog när tillfället ges. Jag har nog inga större kunskaper i det, men, men det ska bli en rolig utmaning. Mm. Och Joel, Osby, det ordnar ju hela vägen hit. Bra danshöfter och så. Stämmer det? Ja, men jag har väl lite rutin i alla fall. Rinkdansen har jag varit på ett par gånger i Osby och dansat främst bugg. Så ja, det är väl den rutin jag har. Nu har det blivit dags för er att ge er av till dansstudion där ni ska tävla. Lycka till grabbar. Tack. Nu är det färdigövat. Glenn, hur känns det? Jag tycker det känns bra. Lite pirrigt, men det ska bli kul. Mm. Och Joel, är du nervös? Jag är lite nervös, men det brukar vara bra med lite nervositet. Nu har det blivit dags att välja era kostymer. Och här bakom mig har vi ett antal kostymer. Och ni kommer få 20 sekunder på er att välja. Uppfattat? Ja. Är ni redo? Yes. Varsågoda. Tack. Alltså vänta du här. Byxor behöver jag inte ta eller? Eller vad fan, det hänger inga byxor. Ta dem så länge längst ut här. Byxor? Okej. Jag får köra tisha under så jag kommer inte kunna röra mig. Nu har det blivit dags för Joel och Susanne i en showdance. Okej Joel, kom igen nu. Rör på dina stela jävla höfter så kommer det här gå vägen. Kom igen nu. If we make it or not, we've got each other, and that's a lot for love. Oh, thank you. Shit, vad var det? Joel, Osbysonen, brukade köra det här på dansbandsfredag nere i Osby? Inte just de här movesen, men dansar jag inte så blyg för, men ja, jag var nervös, det ska inte ljuga om. Mm, och det inövade lyfta tösen-tricket, det gjorde du väldigt bra. Ja, tack så mycket. Hur var det att dansa med Joel då? Jag känner mig så trygg. Han är så otroligt bra.
fantastisk. Mycket, mycket bra, Joel. Och nu ska vi se vad juryn har att säga. Vi börjar med Malin. Malin Törnqvist jobbar som talangscout och är mycket svårflörtad i sin bedömning av utförande såväl som klädval. Jag tyckte att ni hade bra kemi och du höll takten väldigt bra med Susanne. Så, och det där glittret, det får jag alltid poäng. Så jag ger en 7! Och Nisse. Nils Åkesson som har vunnit revy-SM och gör i vinter sin 30:e nyårsrevy på VK Teater. Han har levt inom showbiz hela sitt liv och vet vad som är ett riktigt bra dansnummer. Jag tycker du hade en väldigt bra stil. Det märks att du kommer från Skåne för du hade lite släpande fötter ibland. Men sen stack de ut på ett helt fantastiskt sätt och du gjorde det så till din egen stil verkligen. Alltså jag är jätteimponerad och du skakar på rumpan mycket mer än i matcherna. Så det, jag önskar dig all lycka till och jag ger dig en 7. Och vad har Glitter Karo att säga? Carolina Thoresson arbetar till vardags som PR- och kommunikationschef på Växjö Lakers. Hon ansvarar även för spelarnas prestationer utanför isen. Ja, nej men Joel, jag är väldigt imponerad av din rytm. Jag vet ju att du har buggat en del, så jag är inte riktigt förvånad egentligen. Men fantastiskt fin rytm. Jag tycker också man ser på Susanne, precis som du säger, att du känner dig väldigt trygg med Joel. Ska jag ge någon form av negativ feedback så såg du lite allvarlig ut under dansen. Men du sprack upp sen i slutet, så jag ger er en stabil 8. Får man väl ändå säga att det var hyfsade bra poäng? Ja, men vi tar 22 poäng och tar med oss den lilla kritiken vi fick och ska förbättra oss. Tack så mycket. Nu har det blivit dags för vårt andra par. Nu har det blivit dags för Glenn och Ramona, även de i en showdance. Fan, kom igen nu Glenn. Våga släppa lös. Var inte rädd. Du kan dansa. If we make it all now, we've got each other. Bra. Åh, här. Oj, Glenn Glenke Gustafsson. Ein riktig dansegutt. Eller vad säger du själv om din dans? Nej, men jag måste säga att det kändes bra. Otroligt bra partner här som hjälper mig väldigt bra. Men det kändes bra. Och Ramona, kände du dig trygg när du föll här bak på din rygg och visste att ett handsläpp så är det över? Jag känner mig extremt trygg med Glenn och jag är så imponerad av att han har bara tagit sig an den här utmaningen. Och herregud, av med hatten för dig Glenn. Verkligen supertryggt jobb. Tack själv. Ja, där satt du den. Och då var det över till juryn. Vad har Nisse att säga? Alltså Glenn Gustafsson, du är ju helt obetalbar. Det blev inte engelska. Glenn Gustafsson, du är helt obetalbar. Alltså jag gillar verkligen dina two rollerbyxor, hela outfiten. Du är på ett helt annat sätt än du framstår på isen. Inte alls så där vek och tillbakalutad. Utan här tar du för dig på ett helt annat sätt. Det är fantastiskt. Det här ger mycket poäng. Det blir en 8. Så ja. Ja, stark inledning. Och Malin? Ja, jag tyckte att det var lite stelt. Lite svårt liksom. Du och Ramona hade jättefin kemi och outfiten får ju definitivt pluspoäng. Jag ger en 6. Ja, helt okej. Det är bra. Ja, ett bra ingående här och nu har ju vi ju sista poängen här på Karo. Karo, vad har du att säga?
Jag måste säga jag älskar inledningen när du kastar av hatten där, ett lite extra krydda, och sen framförallt lyftet tyckte jag var höjdpunkten, där du ser väldigt stabil ut och man ser på Ramona hur trygg och säker hon känner sig. Gillar också outfiten, fantastisk. Och när vi ändå är inne på outfits, Viktor, även fin outfit på dig och grymt programledarjobb. Tack så mycket allihopa. Ja. Det blir en sjua från mig. Ja, tack. Ja, och då har ni fått era poäng. Är du nöjd, Glenn? Jo, men det måste jag säga. Som jag sa, bra partner här som hjälper mig mycket med dansen här. Och det är inte lätt att sätta alla steg, men nej, men det känns bra. Ja, och heter man inte Joel har man redan räknat ut vem som vinner. Men för oss andra, som inte riktigt har räknat ut det, är vi alldeles strax tillbaka. Gott folk, vi har fått ett resultat. Och vinnaren av dagens Let's Dance-utmaning är Joel och Susanne! Stort grattis båda två. Har ni något att säga? Nej, det var väldigt jämnt och vi var nervösa. Vi såg hur duktiga de var. Så nej, grymt jobbat av båda paren. Och Susanne, du ser ut att njuta väldigt mycket där ute med Joel. Var han en bra dansare? Han var helt fantastisk. Du är helt grym, Joel. Tack. Och nu ska ni få ta emot det ärofyllda priset Glaskon av Björn Arvidsson från Smålandsmuseet. Joel, hur känns det att ha den i händerna? Nej, men man har sett och hört mycket om denna, men det känns helt fantastiskt att ha den i egna händer såklart. Tack så mycket, båda paren. Och jag tycker att de förtjänar en stor applåd. Välkomna tillbaka till Vinterstudion. Nu sitter jag här med Glenn och Joel. Jag måste faktiskt säga att det var väldigt underhållande att se er dansa. Och vi kan ju börja med dig, Glenn. Klädvalet. Hur gick tankarna inför det valet? Nej, inte så mycket. Jag tog det bästa möjliga jag såg helt enkelt. Sen att det varit en sån speciell klädsel, det var väl kanske lite extra kul. Men jag trivdes igen, så det känns bra. Och du fick dansa med Ramona. Var hon en duktig lärare? Kände du att du lärde dig snabbt? Ja, väldigt duktig. Hon tog hand om mig bra där, tyckte jag. Lärde mig ganska snabbt dansstegen, så tyckte det kändes bra. Och Joel, du och Susanne vann. Känner du att det var en rättvis seger? Det var väldigt tuff. Som sagt, det var ett poängs skillnad. Glenn, han var helt direkt med klädval och allt, så han var en stark utmanare. Tyckte såklart din röda kostym också var väldigt fräsig. Och Glenn, att förlora med ett poäng, det kan inte varit kul. Men om du hade fått en andra chans, tror du hade vunnit då? Jo, jag var en tuff utmanare, så det är svårt att säga. Men jag slarvade lite i vissa steg, jag kom bort med lite tankarna. Men hade jag varit lite skarpare så kanske vi hade kunnat vunnit. Återigen stort grattis Joel och tack så jättemycket killar för att ni ville gästa mig här idag. Och ni där hemma, till nästa gång får ni ha en god jul.